Henrik Ramm är tillbaka i AIK efter några års exil. Det var ingen jättekul första träningsmatch dock. Nej, det kan man väl inte säga. Det gick fort där ute. De såg pigga ut tycker jag. Jag vet inte om det spelar in att de kanske har spelat någon match innan. Vi har tränat hårt. Man ska inte skylla ifrån sig massa, utan vi har en del att jobba på, det såg man ju. Men man ska inte dra för stora svängar heller, utan vi har tränat hårt och de såg ut att ha spelat en match i benen. Ja, en match har spelat. De förlorade mot Antuna för en vecka sedan. Och ni har ju kört dubbla pass här, jag förstått rätt, på träningarna. Folk ser en sån match och tänker, vad i helvete, 1-6 och så vidare. Går det att relatera lite det här till ändå hur en träningsbelastning ser ut? Ja, men det får man väl göra. Man får i alla fall ta det i åtanke att vi har kört hårt. Men samtidigt så är det ju, man ska vinna matcher. Och det ville vi ju idag. Men sen så kanske inte resultatet alltid är det viktigaste på försäsongen. Utan man vill se om allting funkar. Och bevisligen så funkar det inte alls superbra. Men det är bättre att det händer nu än sen när serien börjar. Så nu vet vi vad vi ska jobba på. Och förhoppningsvis när vi lättar på träning så kommer vi få en härlig effekt och känna oss pigga. Ja, för hur känns benen så här i början då på försäsongsmatchandet? De kändes okej ändå tyckte jag. Man är trött i dem såklart. Om du kör två pass på is varje dag och ett fyspass så kommer du känna av det, speciellt i slutet på veckan när man har tränat 5 dagar. Så man känner av det, men man ska inte skylla på det heller. Jag vet inte hur Västerås tränar heller. Nej, de tränar säkert också hårt. Men det är en sak jag tänkte på men det kanske också är lite typiskt för säsongen när man är lite trött och så otränad. Det gick bättre framåt än bakåt om man säger så. Ja, det kanske gjorde. När man spelar själv, man hinner inte reflektera jättemycket över spelet första matchen, utan man är lite rostig i nya grejer, man försöker komma in i allting, ett nytt system, så man kanske inte hinner reflektera så mycket hur det ser ut när man själv inte är på. Så känner väl jag. Jag har inte jättemycket att säga om det andra jag såg. Jag tänker att flera av deras mål, 4 stycken, kom på kontring och friläge. Ja, nej, det var väl inte så bra. Vi släppte till en hel del frilägen. Slarvar väl lite med pucken och så. Det är väl inte det man vill göra, men samtidigt så vill vi ju spela med puck och vara konstruktiva. Så man måste våga, och är det någon gång det ska bli fel så tycker jag det är nu. Så. Det är väldigt, kollar man på lag och ställning så är det många namn man känner igen sen förut. Mm. För det här att spela ihop så här, vad ska man säga, så väldigt många på en gång. Men det är mycket nytt. Det är klart att det kommer ta några matcher att komma ihop allt. Och man ska hitta lite formationer och sätta ett spelsystem och lära känna alla och hitta roller. Så det är klart att det tar tid. Men samtidigt så tycker jag det är en härlig grupp och vi har kul tillsammans varje dag. Och det gör ju så att processen brukar gå snabbare i alla fall. Så det är ett härligt gäng. Synd att vi fick en sån här start, men det glömmer vi snabbt. Vad hände där i slutet av andra då? Först varsitt matchstraff och sen lite mer gruff där du var inblandad. Du var så arg så du bankade på glaset och domaren också. Jag var inte så arg på deras spel, utan det var mer på domaren. Jag tyckte det var lite konstigt att det var vi som fick en mer utvisning, men så är det. Men vad hände vid matchstraffet innan där? Vet du vad som hände? Dennis och någon i deras lag, jag vet inte vem det var då. Alex Jonas. Okej, ja. De rök ihop och det är väl så det blir på hockey. Jag vet nog liksom vet om man kan slänga handskarna eller inte, men han gjorde det i alla fall. Ja, men det är klart att det ska man inte syssla med hela tiden, men samtidigt så vi låg under med 1-5 och det är lätt att känslorna rinner över och jag förstår att han vill visa upp sig. Jag tycker inte det var fel liksom. Han har ju ganska mycket erfarenhet kan man ju säga. Ja, verkligen. Han är en gedigen meritlista. Han backar väl inte direkt om något? Nej, jag skulle inte vilja slåss mot Dennis. Hoppa inte då? Nej, han ser hård ut. Har du prövat på träning? Nej. Det vågar man inte heller. Nej, jag försöker inte slåss med mina lagkamrater heller. Men man kan ju smågruffa lite. Ja, absolut. Det kan man göra på träning. Men nej, han ser väl hård ut. Hör du, det som sagt, om jag räknar rätt, var det 5 säsonger sedan du var i AIK senast? Alltså, då var du junior och AIK var i SHL och åkte ur och allting. Sen har du varit, nu måste jag tjuvkika här, sen har du varit i en lång Waterloo, Black, ja, House, hette så? USA första året. Kumla, Antuna, BIK, Vita Hästen. Yes. Och så såg jag någonstans att du sa att när du har bytt klubb så där, det är för att du har velat utvecklas. Har du utvecklats under de åren då? Jo, men som också spelare vill man alltid framåt. Och sen, man försöker göra rätt val för
för sin utveckling och jag har väl försökt göra det. Sen blir det inte alltid rätt. Man försöker få råd och hjälpa av agenter och hit och dit och försöka se till sitt bästa. Och jag tycker väl att på varje ställe så har man utvecklat någonting. I USA tycker jag att jag fick bli mycket rakare, bättre skott. Sen så kom jag iväg till Almtuna och så fick spela en ganska bara framåt liksom och fick utveckla det spelet. Karlskoga var, ska man säga, där fick man köra lite. En annan mentalitet och det, man fick utveckla det och det är viktigare än vad man tror. Och jag tog med mycket lärdomar därifrån, lite ful och sådär grisig också. Den här energin som de har som man kan ha åsikter om, men energi är det i alla fall. Det är viktigt, man får ett härligt go i laget och det kan hjälpa mycket. Och sen i hästen var det mer struktur och lära sig spela mer så. Fick spela mycket förtroende i powerplay. Så då fick jag utveckla det spelet mycket. Så jag tycker jag kommer med en större verktygslåda när jag kommer tillbaka till AIK. Det känns bra, för trivs, det gör jag verkligen. Vad kan man förvänta sig av dig då den här säsongen, tycker du själv? Nej, men det är svårt att säga så där rakt. Jag förväntar mig jättemycket av mig själv. Och det tror jag alla gör, man har höga krav på sig själv. Sen så får man se här lite vad de vill använda en till för situation. Men jag hoppas kunna ta och visa att jag kan spela framåt. Både 5-5 och 5-4, att man kan hjälpa laget att göra mål. Jag minns när du spelade BIK, du gjorde rätt mycket mål på Hovet, gjorde du inte det? Jag vet inte om det var på Hovet, men jag har väl haft någon form av, det brukar bli mål mot AIK, det är väl konstigt egentligen. Det är väl lite konstigt egentligen, för det är de man inte har velat egentligen sådär. Men jag är ju alltid lite extra taggad, så blir det. Man vill ju visa att man vill komma tillbaka, eller man känner många i laget och det blir en speciell match för den varje gång. Så jag har väl alltid varit lite extra taggad, så det kanske jag spelar in lite. Det var en svagt minne att ditt namn ofta har kommit upp i de matcherna. Sist måste jag bara säga att det har försvunnit väldigt mycket erfarenhet och mycket AIK. Ska man säga, AIK-hjärta i laget också, eftersom det är många av dem som har dragit, bland annat Christian Sandberg då. Ja, precis. Är det du som ska liksom stå för AIK-hjärtat? Nej, det tycker jag inte bara jag ska, men det är klart jag försöker det, men jag tycker det är många spelare i det här laget som har en härlig kämpainställning och det finns många kopplingar till AIK på mycket i laget, mycket Stockholmskillar, mycket AIK-killar, en hel del unga från juniorerna. Men har de äldre, tänker jag, äldre, nu är det ju 25 så det är ju inte, men av de som inte är juniorer så är väl, måste ju du vara en av de som har mest AIK-erfarenhet i alla fall. Så kanske det är, så blir det några till, så det finns, men det är klart jag vet hur AIK, attityden är lite hybris, men det vet ju man har. Är det otacksamt då att komma in i laget nu, om man tänker förra säsongen, nästan SHL, fast det skedde sig totalt där på slutet då, men det liksom vann nästan varenda match under serien och jättehypad, och nu liksom, är det svårt att komma in i det läget? Jag har inte reflekterat över riktigt. Jag är mer glad att vara här och få visa vad jag kan och se fram emot den här säsongen, men det är klart att de hade ett väldigt, väldigt bra lag förra året och gjorde en bra säsong. Jag tycker folk är lite hårda mot resultatet egentligen, att de inte gick upp, utan de gjorde en väldigt bra säsong rakt igenom. Men samtidigt, det är några kvar och det är mycket nytt, och jag tycker att AIK har alltid samma ambitioner. Jag tror inte det spelar någon roll när du kommer in i AIK, utan om det hade varit att de kom sist förra året, så hade det fortfarande varit att man siktar uppåt. Så den inställningen förändras väl inte oavsett vilket år det är. Så fast det är ekonomiskt en betydligt lägre satsning i år då, så tycker du ändå att ambitionen är densamma? Jag tror att alla AIK siktar uppåt. Jag tror att det är svårt att spela i AIK utan att sikta uppåt och vara nöjd med att spela i mitten. Utan det finns lite inne i väggarna att man ska satsa framåt och uppåt. Och det gör vi absolut.